det är nog anledningen. Och den här morgonen så är ju förslående vackert. Det är ju naturen som är i fullaste blomning. Det är grönt och kikar ut mot himlen så är det knallblå himmel och sol. Det gillar väl ordna. Nej, om vi går i skogen, får jag inte ont i magen då eller? Nej. Får jag inte det? Camilla och Andreas Ångren som odlar i skogen under namnet Citybrand.